Oj. Yeah. Folk är fan galna. De är fan crazy alltså. Wow! Lycka till, säger vi till Jimmy, som alltså är först ut i Idol 2015. Hoppas han sjunger bra. Jag är osäker. Nej, kolla inte utseende. Och varför söker du till Idol? Det har alltid varit en dröm för mig. Jag vill bli en superstjärna och gå på många turnéer och jättekul. Är det någon som stöttar dig? Min musiklärare. Cute. Hon är lite söt ändå. Hon lärde mig att sjunga med magstödet. Med magstödet! Hej Ulla-Karin. Tack så mycket för att du hjälpt mig med magstödet. Jösses. Varsågod. If I got on my knees. Mother. Like you did. Wow. Han mår ju inget bra. Nej. Tyvärr, jag redan säger nej. Nej, jag skäms ju åt han. Det får hon sparken, alla Karin. Don't go. Det gick bra. Vad var det för något? 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink.